vi är på väg till mitt stall. Vi stannar på vila hästarna på ranchen. Och Kajsa är med. Jeppe! Och här är Jeppe. En stor häst. Så vi ska gå vidare till Optimus och dem nu. Och där borta så står Wilmer och Bob. Men det är bara Jeppe här som är social. Och vi har kameran med, så vi ska ta lite kort på Optimus. Så mot stället, och där går Kajsa. Prenumerera på henne. Säg vad det heter. Kajsa Rosqvist, du kan skriva i beskrivningen. Jag vet inte hur man gör. Du beskriver, men jag vet inte hur man skriver. Nej, jag vet inte. Kajsa Rosqvist, prenumerera. Ja, så vi syns oss också. Jag kommer dit hem här nu. Alltså det är så fin skog här. Och här borta har jag ett minne. Jag zoomar in där. Där när jag var med Kajsa sist. Så rampa Optimus på mig. Så ja, vi syns när vi är nära. Ja, jag har lite ont i mina. Aj, mina nya rydits upp. Det här är inte min nya. Det här är inte mina nya rydits. Jag ska köra för det. Det är min bestis. Men vi syns där borta stället. Vi ska hämta in hästarna. Vi ska leda Bosse. Ja. För att Optimus har hovböld, så vi kan inte göra det. Jag kan inte göra det. Nej, vi ska bara ta Bosse. Och då vill vi att Optimus ska kunna gå själv i sin klöja. Så vi syns vi har den här lilla Optimus. Han har ju simma på sig redan, så då tänker jag att ta in honom. Hej Pussi! Hej Optimus med dig. Hej gubben! Hej! Kom! Så efter typ 10 minuter så fick vi in hästarna äntligen. Och här är den lilla ästlingen, den lilla sjuklingen. Han är lilla, den där hästen. Ja, han är så mysig. Nu ska vi ta ut Pussi och börja borsta honom. Så nu har vi stått upp på efter 10 minuter när vi har fått in hästarna. Och vi kommer tillbaka nu. Nu är vi ute i skogen. Eller vi är mitt ute på en äng vid bilvägen. Så Bosse får äta. Vi ska väl snart gå vidare. Vi ska fota lite också. Och så. Fast jag ska ta ett kort här. Sen så ska vi nog ta lite bilder på en annan äng. Finns det en annan äng här? Lite längre bort där vi gick på ratsträckan. Vi syns hemma. Nu sitter vi här mitt ute i skogen. Fint ställe. Det är Bosse och Kajsa. Och vi har travat en liten bit. Och vi blev lite trötta efter det. Och nu sitter vi här i skogen och vilar. Och jag upptäckte något väldigt roligt nyss. Va? Jag såg något väldigt roligt. Så vi ska väl sitta här och chilla. Yes. Vad säger du? Det är Bob. Ja, där är Jeppe, han är bakom mig. Där är han. Så du sitter här och chillar? Ja. Och vi ska... Kajsa håller på med mobilen. Och ni kommer väl förmodligen se filmer när vi knoppar Optimus. Och lite sånt i stället. Och när vi mockar. Och mocka? Ja, jag vill. Okay. Och sen när vi fotar kanske Kajsa kan filma. Ja, det kan jag säkert göra. Vi fotade honom.
om boxa för en liten stund sen. Jag kan i min video, Kajsa kan också göra det i sin. Så kan vi lägga in bilderna vi tog. Ja, det kan jag också göra. Några bilder jag har. Ja. Kan man lägga in bilder i iMovie samtidigt som man har film? Ja. Kan du hjälpa mig med den utmaningen? Ja, så nu kommer jag att redigera. Så ja, vi syns nu, kommer tillbaka. Hej, här är hästarna och Bosse i skogen. Och Kajsa som vloggar. Jag har den. Och så nu ska vi knata hemma. Kommer det en bil? Nu ska vi knata hemåt. Filmar. Nu kan jag filma. Emma, du kan prata. Jag står just nu för fotografering. Och jag håller på och flätar honom. Bollar. Ja. Jag borstar honom. Första klotter är första. Ja, det kommer tillbaka. Eller hur?